Ja, tack. Stoppade med det här. Ni är varmt välkomna. Jag skulle vilja be er att introducera er själva varför ni har tackat ja till det här seminariet. Med vilken utgångspunkt eller ingång som ni ger här. Och vi fick den
Yeah.
bröderna och Magdalena, är det någonting ni känner igen, att lojaliteten med kyrkan, den egna lojaliteten eller den förväntade lojaliteten så stark att man har alta problem? Ja, när jag pratade om präster som man i själva verket har mött kvinnor som har utsatts för och uppmanat dessa att anmäla, då är det normalt en sån som att nej, för jag vill inte skapa en negativ publicitet för kyrkan. Vi är så utsatta i Sverige så jag vill inte ha den här publiken. Samtidigt så håller vi ju på med en stor intern upplevelse med om agerat mot barn och ungdomar som är en del av samma mynt, brist på respekt för och det är möjligt att det är något som är uppe i det fortfarande världen. Så de har inte mycket med den här åtsikten. Men när det är givet, då är det lite grann för kyrkan ja, alltså i mitt fall när det gäller den sydkologiska kyrkan så är det ju inte bara en religiös möjlighet i Sverige, det är också en etnisk möjlighet i Sverige. Och det har varit lite problematiskt för att jag har aldrig hört, eller det är förekommande säkert, men jag har aldrig kommit ut utan att det har varit någon som anmält en präst eller en rektor för sexuella trakasserier. Däremot är det alla medvetna om de strukturer som finns i kyrkan. Där liksom teologi och antropologi har gått in och så här olika allians med varandra och förtryckt kvinnor på väldigt, väldigt många sätt. Men den inre kritiken som har varit, alltså både när folk utifrån har pekat på det här, den inre kritiken har varit liksom som en kritik mot hela vår existens liksom som folk. För vi har varit utsatta för repressalier och folkmord och religion i våra ursprungsländer. Och sen har vi slutat oss samman ännu mer när vi har kommit till andra länder som Sverige där vi liksom har känt oss som någonting annat än majoritetssamhället. Och för att bevara den här särarten, de har på något sätt det goda och det onda, både den fina kyrkotraditionen men också det här patriarkala synsättet. Allting har kunnats mot ett jättelunigt begrepp som är våra traditioner. Och då har allt det där varit någonting som man inte kan beröra. Jag vet inte om ni vet det, men alltså en av de tydligaste symbolerna är att i min kyrka så döps inte pojkar och flickor på samma sätt. Själva riten är densamma, men på slutet så bärs pojkar upp till altaret med en flicka. För vi är liksom per definition oren, eftersom vi är ofödda. Och att lyfta en sån fråga har varit extremt tabubelagt. Även om jag är liksom vana feminister på min generation som tycker att det är fel. Min mamma tycker att det är fel. Alla liksom hennes vänner tycker att det är fel. Men man vågar inte peka på de här uppenbara bristerna just för att man inte blir utsatt som det. Så det är en svår nöd att knäcka. Så jag tror liksom att förändringen måste komma inifrån. Det måste göras på ett respektfullt sätt. Då är jag kan ta upp en tråd som kanske ligger lite utanför mig som jag tycker är intressant. De här kvinnor i exempelvis den syriska kommuniteten. Du har ju pekat på i en artikel som har stor uppmärksamhet att de här kvinnor i Sverige i exempelvis den kontext där du är vuxen kan uppleva mindre rörelsefrihet än vad er mödrageneration eller mormödrageneration hade hemma. Där man kom. Kan du utveckla det? Kan du förklara det? Det låter lite märkligt att vi kan tänka att nej, men här i vårt öppna, sekulära, liberala samhälle där har vi alla enorma friheter att utveckla sig. Alltså för att nyansera det lite så kan man väl säga att generationen som är yngre än jag har fått mer frihet. Men jag kom ju hit till Sverige, jag är född 77 och jag kom hit till Sverige liksom 1980-talet. Så när jag växte upp och var tonåring och började på 90-talet så hade vi i princip ingen rörelsefrihet. För det svenska samhället var så främmande, det var sekulariserat. Det var så mycket som var liksom tabu med det svenska samhället. Och vi skulle absolut inte bli svenska på det sättet. Vi skulle fortsätta ha liksom en stark familjesyn, vara troende kristna, gå i kyrkan, behålla vårt språk, vårt arv. Vi har ju också det här att det är lite komplext. Vi talar ju arameiska. Så att för oss är det jätteviktigt att vi behåller vårt språk och våra traditioner. Och då så hade vi ett väldigt mycket stort tryck på oss. Min mamma var prästdotter i Syrien och i Libanon. Och hon hade större frihet. Hon kunde säga till mig flera gånger att jag sörjer
att du som uppvuxen i en stad i Europa, att du inte har fått samma rörelsefrihet som jag. Men sen så har det också väldigt mycket att göra med att våra folkgrupp kommer från lite olika platser. Alltså jag är själv född i Beirut, så jag är liksom tredje generationens stadsbo. Men när vi kom hit så klumpades vi ihop med folk som hade kommit direkt från byarna. Alltså, som var liksom analfabeter och väldigt konservativa i sitt synsätt. Och de höjde rösten högst och då satte de att ändra på hur hela gruppen skulle leva. Så att, ja, min kusin i Libanon, hon bodde kvar, hon hade pojkvän och det var liksom öppet och de kunde dejta fritt. Det fick jag aldrig göra. För att vi hade liksom en bergskultur och en klanmentalitet som satt i agendan för hur vi skulle leva här i Sverige. Och särskilt till slut hände det var väldigt mycket kontroll. Men jag kan bara säga att det har skett en förändring. Nu så har, alltså, när man har kommit in i det svenska samhället, alltså man har ju förstått också att det är inte så lika främmande. Så har man liksom sett på järnen lite grann och då har det blivit, alltså man har större frihet. Vi har ju vissa som har kommit in och sett homosexuella nu och har blivit accepterade av sina familjer. Så att mycket av de här strukturerna har det på att lyckas till. Men jag tycker att kyrkan är väldigt bra aktiv ställning. Vi har ju kanske inte upplevt minoritetssituationen på det sätt som Prola beskriver, men känner ni igen något i detta att man som kyrklig eller kristen har en slags minoritetsstatus, kanske lagt på sig själv? Jag tror att det var en av att grunderna i ett problem som kom fram under frikyrkorna så uppstod. Där dels, jag känner säkert i den här delen här, man själv inte vill bevisa män, men det är så väldigt stort. Men som frikyrka så bär man inte den här rädslan, vad ska folk tro, det blir nästa Knutby. Att det blir ett sånt mediedrev kring, ja men det är så här det ser ut i frikyrkorna. Så det är många som har kommit ut i sina församlingar när man har berättat att här skamledaren på det här, gud, så här på mig. När jag gick i Själavård hos pastor så hände det här. Att det har kommit väldigt starka tystande krafter från församlingen som ofta då kan vara väldigt välmenande, som kan vara förklädda i teologiskt språk. Förlåtelsen har ofta kommit in. Vi som kristna behöver förlåta och därför ska vi inte liksom göra stor saker här. Men också, vad ska folk tycka, vad ska folk tro? Sen har vi ju skam och sorg kring sexualitet och alla de här bitarna. Men just det här att den kristna sammanhållningen och kanske särskilt som en redan lite svag Awesome.
få det som är saker. Det kan ju bara exkludera allting. Det är som du säger, att det är verkligen alla typer av folksamhällsbor.
Jag kan klicka in lite. Jag berättade om det här projektet. Jag var med i tre
ett slutet rum. Vi har tillgång till det som sägs där, vi vet inte vad som händer. Men vi har ju också en helt annan utsatthet i vår kyrka. Alltså det handlar mycket om folkets överlevnad, liksom kloster som konfiskeras nere i Mellanöstern. Så att det blir liksom en fråga som hamnar in och med in på agendan. Vi behöver lyfta den. För det som jag ser är att många av mina vänner som är kvinnor och som är medvetna säger att jag kan inte gå till en kyrka. Jag tar inte med mina barn därför att den är för patriarkal. Det är inte en kyrka som passar mig. Så folk flyr faktiskt från en kyrka. Därför så känner jag att kyrkan behöver liksom de här frågorna. Annars leder det inte sig kvar i uttaget. Den tar sig från både sina fysiska boningar och platser, men också de själar som den har. Liksom församlingen i form av människor och försvinner. Om jag får säga en till sak om för män och ni tror. Det jag upplever är att många män har lättare att lyssna till övergreppsberättelserna och liksom empatisera, verkligen till ställning, så det här är fruktansvärt. Det som är svårare, men viktigare, tycker jag, är att prata om strukturen. Vad vi har strukturer på hemmaplan. Och där saknar jag verkligen, alltså det tydliga ställningstagandet. Vi måste börja prata om vad vi har för roller. Istället så lyfter vi gärna fram att vi har en lite mjukare eventuellt mansroll i kyrkan och kanske resten av samhället. Och vi eller anstänker på oss istället. Att där vill jag utrymme till större människor. Tack så mycket. Jag skulle ha sagt i början att det finns en möjlighet till några frågor. Nu kommer det väldigt snabbt på här. Men om det är någon som sitter där och känner att nu måste jag fråga den här frågan eller kommentera, så går det bra. Få en mikrofon och presentera dig. Till kyrkoledarna via Karin Nyborg här, om ni inte har med det.
teologiska övertygelse som finns i ditt sammanhang prata om struktur och världskultur. Det här publicerades i både Dagens Samhälle, 24 och kommer också i så det ska jag skicka till dig, Karin. Precis. Och så passar det mig jättegärna att framtida personer ska lära sig om en sån. Ja, men jag tänkte att jag har tagit upp att det här är kanske svårt att göra. Alltså, det är svårt att lägga ansvaret om att det är kvinnan som ska fortsätta att driva. Så att vi är tacksamma för att lyfta här från högre nivå och arbeta gemensamt ekonomiskt. Också för att kunna lyfta och dra varandra i det här. Så man ser ut som själv kanske som en kyrka som är ganska lite utsatt. Så man gör det som en gemensamt. Jag har faktiskt ganska stort hopp för att just nu, det senaste året, så har man startat ett teologiskt seminarium. Alltså, Center Ignatius Sandia Akademi har blivit en del av Teologiska högskolan. Så att de präster som utbildas här kommer att få med sig någonting helt annat. De präster som med sig som utbildas ner i Mellanöstern. Också för att det är en mycket mer demokratisk tradition här som möjliggör. Och då är det också BNU, Pinkerbordets universitet, som är arrangerad. SDU